Ett gott gäng på knappt 30 personer samlades på lördags eftermiddagen hos grekiska föreningen på Söder i Helsingborg för att se sitt lag gå in i VM-turneringen. Och motståndet stod Colombia för och optimismen var god. Du säger att du firar segern i förskott här med ostron. Det måste man göra. Du är säker på en seger idag? Jag är aldrig säker i förväg om något, va? Men jag måste tänka positivt. Ja, Colombia vet jag inte så mycket om. Jag vet att de är rankade 8 i världen. Men sen deras bästa spelare vet jag att han är skadad. Men vi får se. Ja. Om det nu blir seger idag då, vad stoppar det i dig efter matchen? Ja, jag får äta 8 stycken till då. Och några uso på det. Ja, det är spännande, men förhoppningen att det ska gå bra. Först och främst måste se bra fotboll. Och sen om Grekland vinner, det är ju bonus. Ioannis Kanakis är hedersordförande i den lokala fotbollsföreningen Alexander den Store. Efter 30 år som ordinarie ordförande. År som vittnar om ett stort fotbollsintresse. Och enligt honom var oddsen på Greklands sida precis innan matchen sparkades igång. Ja, jag tycker 60-40 till Greklands favör. Segern i Portugal-EM för 10 år sedan minns de flesta. Men annars har framgångarna uteblivit för laget som ofta kallas för 0-0-landslaget. Så det är svårt att sia om utgången av årets mästerskap även för en rutinerad herre som Ioannis Kanakis. Det är svårt, förstår du. Det här landslaget, jag har inte spelat bra hittills. Då alla de snackar om en 0-0-landslag liksom. De spelar först och främst, de ska hålla nollan och sen ska de göra. Men man vet inte, man såg ju igår på Holland, Spanien. Får man chans alltså, man trodde aldrig att Holland skulle vinna med 5-1. Så bollen är runt, allt kan hända. Det hände för 10 år sedan väl med EM som Grekland vann. Ja, men om man ska vara realist, chansen är inte så stor att man kanske går vidare till gruppspelet. Va? Men sen, jag tror inte att de går längre. Tyvärr för Ioannis och hans vänner kom kallduschen redan efter några minuter när Colombia tog ledningen. Mycket passiv försvar, speciell målvakt. Och inte blev det bättre i andra halvlek när sydamerikanerna utökade till 2-0. Hoppet höll på att tändas när grekerna fick en jättechans att reducera. Men bollen tog i ribban och istället kunde Colombia göra ytterligare ett mål innan matchen blåstes av. Jag förväntade mig. Men matchen var inte så bra heller. Men de hade tur, de hade motgivit sina chanser. För Greklands del fungerade ingenting. De hade bara 2 fina chanser. Men passningsspelet, det där var... Men försvarsspelet som var alltså Greklands... I alla år, alltså genom tiden, att de spelar bra försvar. Inte idag, det kollapsade hela försvaret. Men framförallt passningsspel som inte stämde. Vad tror du att det här betyder inför kommande matcher i gruppspelet? Ja, det gäller att gå vidare och kämpa, men det blir svårt. Det blir svårt, jag tror. Jag tror inte att vi går vidare. Och det blev inga fler ostron för Giorgio Frunzos denna kväll. Men likväl en tallrik souvlaki.